Välkomna till Anton Niklas Sundbergs plats, vår nya urbana platsbildning mitt i stan. Som ni ser här bakom mig så har vi kommit ganska långt i arbetet med att färdigställa parkytan. Träden är planterat och det kommer att dras mot ett mer nordeuropeiskt håll med bland annat en rysk lönn, en sibirisk korkträd och en kaukasisk vingnöt, om jag minns allting rätt. Det jag helst av allt skulle vilja göra här och nu, det är att passa på att bjuda in Uddevallaborna på ännu ett byggfika i den här miljön. Den 17 december kommer Uddevalla kommun, HSB och Uddevalla hem att bjuda på kaffe och lussekatter för de som vill. Vi sparkar igång klockan 2. På den här platsen så kommer vi att snart att få monterat en paviljong som kommer att ha formen av en biskopsmössa. Och det är till minne utav Anton Niklas Sundberg som har namngett den här platsen och som också var biskop här ifrån Uddevalla. Längre ner i området kommer Uddevalla hem och bidra med en näckrosdamm som också kommer att fylla området. Kommer att stå strax nedanför en trapp som vi har byggt till den nya trottoarytan ovanför parken. Utanför parken tillför vi 5-6 nya parkeringsplatser, korttidsparkering, för verksamheterna runt omkring här i området. Och bakom mig så pågår bland annat grässådd inför våren. Ytterligare blommor, ytterligare buskar kommer att planteras efter vintern. För tillgänglighetens skull så kommer man fram med såväl rullstol som med käpp. För den som har svårt att se så kommer det att finnas ett tillgängligt ledstråk med sinusplattor när man har passerat övergångsstället på Lagerbergsgatan. Vi tillför också en del nya cykelparkeringar till området för att möjliggöra lättillgängligheten även för de som kommer med två hjul. Än så länge har vi inte fått upp belysningen, men det kommer naturligtvis att bli väl belyst här i området, även från marken, till exempel här där jag står. Vi har dragit fram el för att möjliggöra uteserveringar på en del öppna ytor i området. Och vi ska som vanligt foliera ett elskåp med en bild från det gamla Uddevalla. Tidigare låg ju gamla Grand Hotel i det här området. Längs Norra Drottninggatan här har det också genomförts ganska omfattande arkeologiska utgrävningar och de har varit mycket lyckade. Vi har hittat åtminstone 3 husgrunder. Vi har hittat mycket ostindiskt porslin. Vi har hittat kulor och vi har hittat mynt ifrån många hundra år tillbaka i tiden. Så det har varit ett lyckad del i projektet. Vi har också marksanerat området totalt från alla gifter i backen. Planen för parkytan är att vi ska kunna öppna upp ytorna till jul ungefär. Och då ska själva parken vara färdig. Men 2020 har vi nya projekt på gång. Lagerbergsgatan som ni ser här bakom mig. Och ytorna framför det nya huset längs Lagerbergsgatan ska åtgärdas. Det kommer att bli en ny gång- och cykelväg, en ny trottoar. Vi kommer att byta materialet på den existerande trottoaren här bakom mig. Och vi kommer framförallt att göra en del trafiksäkerhetsåtgärder i den här korsningen som vi står här vid på Norra Drottninggatan, Lagerbergsgatan. Vi kommer att höja korsningen något för att dämpa farterna. Och vi kommer att tillföra nya trafiksäkra övergångsställen för att minska risken för olyckor.